Okay, you're. Wow. Vadå, fick du stopp på hissen? Fick du stopp på hissen? Ja, jag drog i dörren. Vad fan. Jag stannar här nere då. Nej, du får hänga med. Fan, jag vill att det skulle åka upp. Plan 4. Plomberade. Plomberad brevinkast. Spärr på den här grejen i alla fall.
Distors och Rare Bad and Fracture. Just check this out. Hörde du smällen? Nej. Jag skulle sätta dörrarna stängd och sär upp. Vad hände? Kan berätta sen. Åh, vilken fråga, kärling. Du åt henne käft. Plan 3. Plan 0.
Jag gjorde inget. Vad fan? Ja, mitt ben var i vägen. Pass. Trycker på nollan och det sa panelen. Så. Inte firan. Inte ett. Kan man tvärvända det? Plan 0. Ja, vi ses och hörs. Ja. Så.